Tjena! Välkomna till Five Mike laga mat. Idag tänkte jag att vi skulle göra en pizzasallad. Och här har jag den vitkålen. Vi ska strimla den här. Och sen har jag då strimlat paprikan. Salt och peppar. Olja och vinäger. Då är det bara att köra igång och strimla den här kålen. Det är 2 kilo vitkål som vi kan strimla. Se hur det går. Då kör vi igång. Både jag och här. Ta räcken med. Underlätta. Ja, det gick ju jättebra det här. Typen skulle fasta i den egentligen direkt. Ja. Det börjar vara det här ju. Vad hemskt vad det fastnar redan. Men, den blir strimlad i alla fall. Häller vi av den till att börja med. Vi kommer väl att öka den här då. Öka den här, springa lite grann, se om det hjälper. Lite större hål på hand. Kanske det inte fastnar. Som ni ser så har jag jobbat med den här jättemycket. Kolla ner han. Ja, det gick ett litet tag. Ja, herregud. Man lär sig någon gång kanske. Men det blir i alla fall strimlat. Jag vet inte, har ni något bättre förslag i strimling så får ni gärna kommentera i fältet. Ska vi se igen. Han lever sitt egen lilla liv, den här rackaren. Ska se om jag kan få en till. Jag fastnar i den kniven hela tiden. Men, det blir nog jävligt bra. Men då. Om annat fall så blir det en jävla kul video. Hoppas ni har det kul. Nu ska vi se om jag får igång den igen. Startar igen. Jo, det är snart knäpp på det här jävla. Att det inte kan åka ner. Mm.
thank you. Ja, ja. Vi går framåt. I alla fall. Snart färdig med kolen. Okej, då är det för jag har skickat kol precis överallt här nu. Nu ska vi se. Ska vi dela på den här jäveln på en gång. Så, då kör vi igen. Ska vi se om de vänder. Sköting kommer igenom kolstadiet. Jag vet inte fan om jag ska skita i den andra kolen som är kvar. Här var en stor jäkel här. Det sker en kol precis överallt. Ja, ja. Vi tar den sista lilla. Ja, vi tar riktigt. Vi kör sista. Sen så får kolen räcka. Så, nu är vi färdiga med kolen i alla fall. Definitivt. Väck med den. Så. Det var så långt. Se. Plats med det här i diskstället. Så. Sätta väggen lite så vi kan fortsätta med det andra. Så, då ska vi ha vatten. Jag ser, där var lite vatten igen. Nu ska vi koka upp det. Och här har vi kolen. Som laddning med det. Nu ska den skållas, den här kolen. Så, jag behöver lite plats i kolen här. Nu häller jag ut vattnet sen. Vad hemskt är det kolen här nu? Så går vänner, då har vi fixat själva strimningen. Då har vi skållning två gånger ungefär, ska de ta sig. Och sen så ska vi ta och krydda och lägga, då det står på avkylning. Behöva den här kan jag behöva. Den här bunken skulle jag behöva också. Så jag gör så här, så. Koka snart mitt vatten. Jag kan precis sätta på varmvatten här så går det snabbare. Så.
kokar det vattnet. Då kör vi den. Kör vi upp en ny ilakvitt. Här var båda två stycken vattenkokare. Röra runt lite i det här. Det var det nederst här som kommer åt. En himla stor bunke. Kör en laddning till. Jag tror att det räcker med två stycken. Rädd för att vi får nog. Vi kan starta en. Den här så länge. Ja. Lägger på en gryta. Har vi kanske lite extra vatten. Rör om lite så att kolen blandar sig. Det är varma där nere. Det bästa hade varit att koka upp allt vatten på en gång. Om man visste hur mycket man behövde. Det hade man kunnat räkna ut för det. Jag hittade hur mycket kol hade klarat. Jag tog upp så mycket vatten och kunde bräkt på allt som ringer. Men det är jävligt lätt att efterblok. Man kan passa på att följa av lite benen här. Jag gör någon nytta. Nu kokar snart det vattnet också. Snart ger sig på. Hälla på det med. Typ bara att skita ner så ingen helvete med den här kolen. Det är en nackdelen med att göra det. Men sen är det jag kallar den så jävla god. Och den är bäst om två dagar ungefär. När han stått och dragit till sig rejält. Då är han svingen. Ska se. Nu så, ser du på var på G igen här. Japp. Ta lite till. Vill inte du vara med nu då? Är det för varmt? Det blev väl för varmt, den stackare. Ja, det är klart. Han tål inte att hälla varmvatten i sig för då blir han knäpp. Men nu har jag faktiskt fått så mycket vatten så det klapsar under i den. Nu kan jag äntligen röra kolen. Ska vi bara ge den en dust till. Sen ut. Trevlig. Ser riktigt nice ut. Så
se om plattan eller vattenkoken kommer först. Jävla tid ska ta kroken. Den höjer faktiskt. Tänk att stortemperatur man tänker lite salt. Då är det snabbare. Kroken. Kokande. Då får vi se. Nu är det så pass varmt så då räcker det. Nu kör vi denna. Ja. Så där. Och vattnet blir färdigkokt därmed så vi tar det med. Så, goda vänner. Ska vi ta och röra om lite grann. Ska vi hälla ut allt vattnet. Hoppas jag. Och inget annat. Jag kan säga att det är rätt så varmt. Och det är smått för att få grytlappar. Få ut så mycket som möjligt av vattnet. Så där. Här har vi den varma kolen. Och ska vi med lite grejer här. Då har vi paprikan som är färdigstimlad. Lägger vi i. Det är en sån inlagd. Har vi vinäger. Olja. Och salt och peppar. Jag tar lite grann så här och rör om det här. Så jag får allting till att blanda sig. Så. Det är det som är det värsta av alltihopa. Det är att få blandningen bra. Jobbar man på det så ska det inte
vara något större problem. Så, lite peppar det till. Jobba, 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 jobba! Vi kan se, så ser den ut nu. Nu ser den nästan ut som en normal pizzasallad. Hoppas jag. Så där. Vi kan ta en liten... gaffel. Jag tar lite grann. Nu är den varm så att den är samma. Den behöver det med. Tippa på den skulle behöva lite mer peppar. Vad fan har jag gjort av den? Ja. Hade glömt sätta på denna innan. Det har varit snyggt att hälla i den. Testa lite så skickar vi. Gott om peppar. Får vi se. För den står kallt. Jag sätter den ute på altanen nu ikväll. Så får den stå till imorgon. Och det är bra nu när det är, vad är det? 2 plusgrader ut bara. Så kyls den av snabbt. Så. Det är bättre nu. Kan ta lite. Det är gott med peppar. Sådär. Det är så det kittlar i näsan av peppar. Så. Då är den fixad. Jo, det kliar i näsan. Peppar. Jag sa det. Han var det kliar i näsan. Men så är den. Jag hoppas ni ser den där. Färdig. Nu ska den kylas av. Och jag ska städa och diska. Hoppas det här blir kul. Det har jag haft det. Och glöm inte bort att ni är bäst. Ha det bra med er. Hej då.